dagens solglimt den 25 april 10:30. Det är varmt och skönt här på Monte Carlo-stranden. Vi tänkte tillbringa hela förmiddagen och stora delar av eftermiddagen här med kort break för att gå hem och äta vid lunchtid. Och det är ganska skönt och solen den bränner ganska bra på huden. Och det ska bli en 27-28, kanske 29 grader idag. Detta är då solglimten, Nils Palmqvist, Monte Carlo. Tack och hej!